I'm not gonna win. Yeah, I'm blown by the dead block. Yeah. Oh, I'm not that bad. Don't actually look for it. At least it's a wood. Or at least it's above them. Op 4 eliminated. Mission successful. Bro, bust. I know, man. Oh, he's down. He's down. Oh! What? What? Så jag såg att du kunde kicka. Hur fan är den? Jag hatar det. Ja då! Timmar! Fan vad bra. One out, four remaining. Vem är mitt dagsval? På bombe B, bombe B. Bak båten. Med en där. Four eliminated. Oh. De hade en Ash. Hopp. Hade en Termite. Det var lite trädde. Ja. Termite är död. Bää. Det är inte så. Ikke noe lenger. Åh, Ash. Ash är den siste. De har blitt så bombe på trappa. That object to that. Go. That is my way. I like you. Mer tid till att spara. Här är ingen av det här shit.
Kan jeg få litt hjelp med den jegeren? Vent litt. Takk. Uff, vent da. Hva har du i server? Vink først, gjør det, kanskje vi kan ta. Heartbeat sensor activated. Hvor er det da? Jeg tar ikke pluss. Jeg har ingen kamera. Oi, ping, ping, her! Friendly victory. Hostiles eliminated. Jeg har ikke tørt noe, ingen er det beste. Bare opp og ving. Top 4 last stop standing. Ja. Nei, han er en der. Hva var det?